Hej! Nu sitter jag här i mitt rum igen med sushi och en glas cola. Och jag ska göra en mukbang. Min första mukbang hade jag tänkt att göra. För att, ja, jag ville det. Men jag tänkte visa, jag kommer äta med såna här kinapinnar eller vad man nu säger. Här har vi sushi, ni ser inte nu. Tre stycken sådana här rullgrejser. En, vad heter det, räksushi. En avokadosushi. Och tre lax och lite soja. Och här har jag lite sådana här nudlar. Eller vad det nu är, som min mammas pappas mat. Kyckling och lite cashewnötter. Så där ska jag äta den här mukbangen. Och som sagt dricker jag cola. Men jag hade tänkt att i mukbang så ska man typ äta och berätta någonting. I don't know. Men jag hade tänkt att berätta en pinsam grej. Och kanske två pinsamma grejer och en annan grej som jag kommer säga snart. Så nu vill jag glömma säga. Den här avokadosushin, den här, den fick lite, nu måste jag visa er här. Den fick lite sån här stark, ja ni vet sån där jättestark grej. Jag har glömt vad det heter. Men lite sån på sig, så den kanske är jättestark. Men i alla fall, första grejen. Det är att det första, och nu är det vad jag gör så doppar jag såren. Det är den första pinsamma saken. Som är... en gång när jag var i stalle, för jag rider. På Skånsta ryttare. Ingen reklam, men det är bästa stallet ever. Jag var där. Hade ridit. Tror jag. Eller skulle jag rida. Jag vet inte. Och. Det är så här. När man kommer till stallet. Och parkerar bilen och ska gå in. Det är liksom vanliga typ. Jag brukar säga. Till trygg där, för det är en trähäst som vi har när man kommer in genom dörren. Den heter trygg där, i alla fall. Man kommer in här från parkeringen. Sen så är det omklädningsrummet ditåt och sen så går liksom kontoret så. Ja. Sen så är stallet hitåt, så man kommer in här genom dörren. Sen så är kontoret och omklädningsrummet ditåt och sen stallet ditåt. Och då är det en dörr in till stallet. Och precis... Om vi går till den dörren in till stallet och öppnar den dörren så att man ser liksom stallgången så här framför sig. Då är det en liksom, gud vad kan vi säga det, stalldörren här och så precis när man kommer in här. Framför den så är det en annan dörr till sadelkammaren, så här privat sadelkammare typ. Jag skulle gå in till stallet då. Så jag öppnade dörren, stalldörren. Och den här sadelkamsdörren, eller vad man ska säga. Den var stängd. För det var någon där inne. Vi brukar ha lite så här öppen så. Så att man vet att det är någon där inne. Men den var helt stängd. Så jag tänkte liksom, det är ingen där. Och så, precis när jag skulle gå fram. För jag skulle typ göra någonting med min häst. Typ kanske sadla den eller någonting sånt. Då så öppnades den dörren precis när jag skulle gå fram. Så jag höll på att gå in i den dörren och jag blev så här skiträdd. Och bara, alltså jag typ ramlade bakåt och typ, alltså det är jättesvårt att förklara. Jag skulle typ ha, jag kanske gör en stallvlogg någon gång och då kan jag liksom visa vad jag menar. Hur det ser ut och sånt där. Men jag blev i alla fall jätterädd och sen så... Eftersom att det är stallgången precis framför.
Så var jättemånga som såg det och blev så här. Ja, det typ så här, ja. Så det var väldigt pinsamt. Jag skulle ta en laxsushi. Ser ni? Där. Och då så tappar jag hela den i sojan så det ligger en massa ris här, ser ni? Och eftersom jag behövde ta upp det där. Ja. Såklart. Så blir det jättemycket soja. Men, ja, så går det. Andra berättelsen som jag hade tänkt att... Eller berättelse, andra saker som har hänt mig som jag tänkte berätta för er. Är att jag har massa sår här på benen. Massa rivmärken här och ett litet sår här och ett sår här. Och jag tänkte bara så här, nu är det ingen så här berättelse. Som liksom såhär, att ni ska tycka synd om mig. För det gör inte alls ont. Och det var ingen så här stor händelse. Men jag kom typ inte på något mer att berätta. Jag ville liksom inte bara sitta där och äta. Utan jag ville berätta saker också. Så då tog jag bara med den. För, ja, som sagt. Kom inte på något mer. Jag tänkte berätta hur jag fick det. Eller... var att jag och min kompis var ute och åkte. För jag har ju en smartboard, eller ja, en airboard. Hon har en pennyboard. Så vi var ute och åkte på hon. På dem. Jag åkte på min airboard och hon åkte på min pennyboard. Vi var väl... vi var hemma hos hon då åkte runt där. Vi var väl typ ute och åkte i en halvtimme tror jag. Så ja, på vägen hem när vi nästan var framme. Så ramlade jag. För det var så här. Typ en pappa och två små barn. En kille och en tjej. Alltså barnen. Och killen körde en drönare, typ, eller ja, det heter drönare. Och pappan såg bredvid och liksom kollade så här så att allt gick bra och sånt. När han körde då. Och den där lilla tjejen, eller ja, den lilla tjejen, sprang efter den här drönaren för ja, hon tyckte väl att det var... Svalde för mycket på en gång. Och Vilma. Jag kan säga att hon heter Vilma. Tror jag i alla fall. Hon åkte för mig. Och jag kom liksom. Lite efter. Några meter efter. Kanske två. Och. Den här lilla killen då körde tillbaks drönaren till sig för kolla det är så här en väg här eller det är ingen sån här väg som bilar åker på eller de kanske får åka där, jag vet inte. Men det var i alla fall en asfaltväg här. Sen så här stod killen som körde drönaren och pappan. Sen här bredvid vägen var liksom en stor gräsplätt och här var typ jag. Och killen körde tillbaka drönaren till sig. Då kanske skulle sluta eller något sånt. Ja. Och eftersom att den där lilla tjejen sprang efter drönaren hela tiden. Alltså hon kollade knappt vad som sprang. Hon typ bara kollade på den. Så precis när jag skulle köra fram till Rima, min kompis då. Då kom den lilla tjejen så här. Springades rakt framför mig. Det gjorde ju... Det var inte så jag ramlade. Men det gjorde att jag tappade balansen lite. För jag blev så här ganska så här chockad och rädd typ. Mm.
sen är en liten stund senare, alltså typ bara några sekunder senare. Så alltså eftersom att jag typ tappade kontrollen lite så tänkte jag liksom inte på så mycket vart jag åkte med den. Så då gjorde det så att jag åkte typ på något konstigt i marken. Eller det var typ såhär något konstigt gupp eller någonting. Som jag inte var beredd på. Mm. Men det konstiga var att jag typ hade åkt över det guppet 3 gånger innan. Med den. Så det var ju lite konstigt. Men det sved knappt någonting så det är helt lätt.